God kveld og velkommen til dyst i FTZ-døltene her i høllini av Hálsi. Her Kyndil teker imot H71. Det altså en dyster i midten nummer 8 og 4 i FTZ-døltene. H71 i løtene i 8 liv i 29 stigen, og Kyndil av 4. plasset har 24 sti. Lini har spalt sina midten trutjaferier her til i år. H71 har jo vunnet alle trutjar oppgjørende, men Siren senast han var teper. Första disten vann H71 26-19, så vunnet der 29-21, og så senast har jeg linje hittost i høllene, i høyvukshøllene, ta vann H71 vi øynemale, 24-23. Og så det her vi kvar jo stima linje i løtene, til således at H71 hever sett sti til, og 2 måneder med senast disten har tapt for begge Norskland og STUIF, og så för 3 månader så han tar vunnit och väl mest av Team Klaxvik. Men Kyndil har haft vind i seklen här i senastne tar av finge en jämnlag mot SUF så har vunnit av Kalfringen och Ösnes spalt jämnt mot Västmedingen. Och tangerar alltså händandisten är honaliga spännande tror jag att det är alltså möjligheten till Kyndil för att varvada vånarna om ett FM finalplats. Hinvägen har H71 som lei harst 4 i början av kappingin och kom på första platsen också tulja. Tar har varit sinter så är haltande här i senastne som tar ordentligt skulle stäfesta sutt plats som 8 li så skulle där helst få sti här i kväll. Men då finns det domare selanar från eller evility ever för det är som mannar här så Berlin så Kyndil lägger 4 och vi börjar ösn vi tar mannen Malverjar Jan Paul Johansen och Theodor Gottesen. Og utelagare Høgne Klein Olsen, Thomas Paule, Hansason Johansen, Nils Viggo Niklasen, Hjalte Mor Jakobsen, David Edvardsen, Josef Abrahamsen, Barstad Klein Olsen, Rekvedal Kristiansen, Hørdur Fannar Siktorsson, Torvald Abrahamsen og Hans Arche Dahl Kristiansen. Tja Høyvushinkon, gestene som spiller i Svarstund. Her Ari Edam og Jens Askipagøt og Malverjar til Ari Edam som byrjaver i Malnon. Utelagare Hjalte Backman, Rune West Høygård, Leivor Mortensen, Peter Thomsen, Hans Kvari Hansen, Sigmundur Dahl, Sigmundur Nolsø, Anders Siversen, Hilmar Leon Jakobsen, Niklas Hansson, Peter Krog, Jonas Djurus, Trønder Erke og Daniel Torkar. David Edvardsen her, vi første skåten om point i blokken, så Daniel Torkar, fukan det sted. Ja, Josef nok et godt kost for at stekka honom her, at det var, hvis man kallar han nøybremsa, men i utenfor en gauta resten av Kyndilslinen under mulighet for å komme hjem og på plås. Fikk jeg for stekka som skjølt alle åpning. Han har spalt i 1 minutt, så han altså 0-0 her i høllini av Hálsi, og her for ikke å si at det fullt sett, men det for han narska, så her hamplige nekkfolk og hytja etter det snedist noen, og det sånn, de har lagt opp til en rettelig spennende dist. Men her plass for flere avskårene. Høyvushinkar her i Alope, Hilmar Leon. Ja, synd så är vi vänster hand, men han ska alltså spara avsluta här för jag får. Vet man att det är broadcast om man helt att det var jag kom det nu, men så kommer det vidare till. Jonas Djurus mittfyra, Chaim. Høyvushinkon Hilmar Leon av vänstra backe och så Peter Krog här och högra backe. Han så inte högt ut att stäcka honom Peter Krog, alltså en av sina största skjuten någon Chaim. Høyvushinkon. Här han giva sig här att helst finns på om att de skulle längt upp att tackla han inte lova honom att skjuta så kan Hilmar Leon kanske röna i stegen. Skor det vidare tar här domaren här armen uppe Jan Pauli och Gatroblack av hästen skott någon glömt ganska nämna domaren här till Ein Samuelsen och Thomas Joel Sopilsson Thomsen som Bayer nu är och toucher helt senaste färden när vi då ser när kan att ta imon av vattnen men så där vi annar till att hinna över skatter nu är Bayer vi framvis 0-0 har spalt i 2,5 minutt. Og bakkjedan tja Kyndil her, Hjalte mittfyra. David og høgra bakkje vid bulten her. Klappar røysene til her, og skjuter første mål i disten 8-0 til heimalige Kyndil. Peter Krog ved noen skjøten attesverre som tar prester i blokken tja Kyndilsmannen.
Hilmar, Leon till Jonas och Peter här. Plåser Jonas, han ska bra upp Jöknen Sjolver. Daniel visar av vunchen. Fighta till att Höjvursingar i öllum för mankla två spelare som plejer spela hantliga när kvarter och Helge Høydal och Boy Davidsen som Bayer är ute. Just det avskar att för inte Peter Krog att stått lite undranskott som kom här. För ösne i mål och Jaunar för H71 stövan 8-8 har spalt i 4 minuter. Kyndil här har hört den strykna så plåset mot Paula. Tar vi blocken av någon Arde är så damm. Vi har någon skjuton utkast men här högt ni ösna kom på plats. Ja, väl vunnit hem tror jag honom. Han spalt i knappar 5 minuter här i høllini av Hálsi. Stavan 8-8 i mittlen Kyndil og H71 linje av första och fjärde plats i FTZ. David, ja, då kommer ösne öliga högt upp och välja Höjvursingar så jag vet hur offensivt och lite bäge. Ja, alla backkedjorna faktiskt. Men David Edvardsen här, vi så någon malen nummer 2. Han ska gå i malen tror Kyndil här till. Jonas som röjner till att det är Höjvursingar tar i malen och kommer mot dem. Tar röjna alltid svära kött efter men här till att så inte ettnast helt inte här tror Jonas Juros. Stön alltså 2-8 till Kyndil. Han spalt i 5,5 minut. Tar vi tås av vi på 4 berglinjer Arden distan ta skilte vi data imon att sälja Höjvursingar tar skulle så man rösa sig tar av ju någon sen Chelion Stima här har sett har tappat för då känns det snart. Sanna Larsen vänjaren säger Arden distan ja men man ska spela klockt emot Kyndils målnum. Och är plats till David Edvardsen. Arde är sånt dam. Vi har en framurka och Arde Bjerging här. Och öjliga står runt ut inte att man får malvägarna vi. Vi har någon 13 dyster som vi inte allt vantar att hesen verður. Peter klappar han upp i høllini här. Jaunar till 2-2 och det är alltså Torbayer David Edvardsen och här Peter Krog som har skått i 4 målene, 2 i parst. Står nu 2-2. Renador har sett också värskar högna till David. Hörtor ösne väl impact över av strykne. Lockat formans till så inte har öra jobba plås om kassene. Han upptäcker simpelthen 2 varje löjkare hörtor. Och här brester skåtet till honom i första ära ståndsna och så många att det är hinna ståndsna ösne. Han får till att ska säga ett brottskast. Peter Krog att hinna in för guldkast. Brottskast till Kyndil till Hjaltemar Jakobsen som texar av slukon. Möjliga för att lägga Kyndil 8-3-2. För att sucha om Arde är sånt dam vi lovar honom till. Hjaltemar Jakobsen skjuter så ut första mål i kväll.
Nu vi runt 8 minuter av spaltare tøy. Ståan 3-2 till Kyndil. Här är att vara fullsett i høllini och Hálsi. Stolt sådär, en sort gement manakvöld, men det är inte bara en vanlig dyster. Det är en avgörande dyster. Särskilt kanske för Kyndilsmän som röjnar att hänga i 8-strunen, leva i vänner om ett finaleplats. Och ett strun kanske lukka nek till här krävs mer än bara vänner. Tar spela för sina mål, jag tror inte det var stöd. Men ösne för höjvinkar som ju har extra präckvat har och har stått 8 i kjolt om tar så leverera vörna här i senastne. Här brottskast Peter Krog ger kött av och jaunar till 3-3. Hökne här i övergång. Ettla. Kommer in iver. Letar efter Hartinja strykne. Han är som man väl inpackad över här. Josef Abrahamsen i övergång. Tar över David Edvardsen. Möjliga här. Thomas Paule kött ut till Hökna. Här är det ett feature av returen om Kyndilsmän och få lagt sig fram om matter. Ståan 4-3 att han maler sig till Hökne Klein Olsen allt ja. Och hinmen är det blockaren som ger Kyndil möjliga fria affärer i alla upp åter. Kanske öka om löslarna kvar vad. Men då spalte knappar 20 minuter. Kyndil nu 8-4-3. Thomas Paule som röjnar att bråda jöknen här kommer ösne en utvisning till H71. Och en hand som kommer upp i anletet av Thomas Paule till Peter Thomsen som vill korta ut i 2 minuter. Så Kyndilsmän alltså en med vår flöjre av vattlen och nu i 2 minuter och är då långt framan för vi är normalt. Det är en vill jag med gilter möjlighet att ta emot för att skapa sig en ordentlig losslo. Där vinner jag här jag ser kommande lötna här tar vi i Marlota. David Edvardsen så är plats till Hökna och han stossar han väl in och öker. Nu står han 5-3 till Kyndil. Høyvinkar välja att ta malvärjan ut nu med han tar i A-loppet så låt att kunna vara fullmannar i A-loppen eller för att spela 6-6 och ut i skipa ja A-loppsspel någon här. Nu ständer att halven är till Hans Kari Hansen som är kort ut i 2 minuter. Men effekt alltså till att vara Peter Thomsen. Men nej, det var nog Hans Kari. Hans Kari Hansen, orsaka. Ja, nu så jag Peter era vattnet så här. Har vi väl att skjuta kors. Jag ritar han ut i 2 minuter. David Edvardsen här till 6-4. Sigmundur Nolso innan strykna till Høyvinkon. Det är alltså att göra här med en tar och i minnelådan så tar jag malvärjan ut och spelar vi 6 alla uteläggare i alla upp någon tom mål. Peter Krog bärger sig allan vägen in att avsluta. Så kan det gänga kött men Ari kommer på plats i målen här. Men det gör plats här till Josef Abrahamsen som åter Joe Kyndilsmannen har 2 målslosslo står nu 6-5. Sonne Larsen har en 04 vänjare. Han vill ha order av Suinarmen här.
nog några brötingar eller justeringar som då så pent kallar det som han vill häva. Stövan här alltså 6-5 till Kyndil emot H71. Och skulle Kyndil vunne hese här uppgörna i mitten hese Berlin, men så är det att han förste är 4 att han øynast i avtøm om 4 landskappingar og i grunnspillen og landskappingen at Kyndil vinner til så at H71 har vunnet alle hinner trutjar dystenar. Den første spalte der i Høyvøk, her vann H71 26-19. Den neste spalte der her, og i høllini Hálsi. Her vann H71 øysene, da var det vi 8 målen, 29-21. Og så da 3 oppgjøren, her var bare 8 mål av måned, den dysten vann H71 24-23. Så dette seneste mulighet til Kyndilsmannen at knikva Høyvøkinkon. Og dette samstundes en dyster her Kyndilsmenn her var rikjen imot vi har gittna muren og tar skulle alltså hava en sier her om tar skulle halda fram at om tar framvis skulle hava et finaleplass i Abergas 4. Det har ringt ta i Peter Krok är så välkörande som han är i det. Skjuter väl här så vid ännu ett mål från hans hand. David Edvardsen som Øysni hever vært vel vi her til. Her utplasserer han nok skåtet, gjør og kjøtte av. Støvan 6-6 til Kyndil. Peter Krok, 18 nå. Han en enmannsherrer, Peter Krok, her i løtene. Og jaunar her for de høyverskinkar. Så spørningen hvordan landet Kyndilsmenn boi og Arnt har gjøre okkurst beinløys for å stekka hånden. Vi ser ikke ofte at Line fer ut om Mansverja skjuter ta dør så flikvante som Peter Krok på et nå. For da ser ikke hva tar velja å gjøre. Nå Kyndil og Jaloppe, Høgne. David, ja, Hjalte, han altså ikke her lykker Verjan holdt opp i avnen. Her kommer Jan Paule i gang i Kyndilsmalen. Det var tiltrångt til Kyndilsmannen. En bjergking her. Og nå altså mulighet for å komme fram om etter. Thomas Paule her plåset til Høgne, ja. Han røysene velkjøtende Høgne Klein Olsen. Og i samme omfære vil Peter Krok korter ut 2 minutter. Domaren meter at han skumpar en Kyndils løykere her. Så høyverskinkar som fyrir stortar løt og søgjane var fullmanna her etter at Hans Kari Hansen var utvurster nå etter i minneloda. Så nå spiller der etter avlopp i Taumon Male. Han var tidlig Malverjan Ara ut. Og kører så Sigmund inn og strykna her. Og nå om vi ikke først går så Peter Thomsen kommet av bakken å spille. Her som Peter Krok annars hever være her til i dysten. Jonas her. Sorry, Peter. Og Jonas Djurro, Svenne Frekare finte, og en oppe til bedre skåte, stosser han en under Jan Paula og i Kyndilsmalen. Jaunar for høyverskinkar. Thomas Paula ved en underhåndskåte her. Jens Skibagøte som kommet og har 1,5 mål. Vi er fremme i Bjergking her. Og så er første at så kan være klappa vår av at det vet noen Jens Skibagøte. Veteraneren, han kan han hever nemlig at det her, at han kommer inn først, og så kan han gå finne på stønja målet da han kommer inn. Og han sa for sjøvd, altså han var kviker nydelig etter det som skått noen. Nu alltså efter Høyverskinkar i Alloppe framvis och i minnelota men spela utan Malverja i lötene så tar 6 här i Allopp någon. Jonas Hilmar Leon. Jag vill ordentligt säga Hilmar Leon Jakobsen kom till skott så som vi annars ångte jag se han för. Var det nog han sa inte som fick att goda korset.
nu får jag divas. Det var kanske inte, han sa inte som fick Ola Kors i Johanne. Han har väl hört som fick ta och så han sa inte som färdigt nu. Har vi det höjverskinkar alltså är vi i vad tar vi ta oss om Leo från avskåra platsen då. Så börjar bli center chail stämning in i stryken i här tar börjast öjligt Sigmund och Hurter här. Jonas nog som rönar på köknen och det kom 2 golkors långt och i sån anlopp någon. Så spänningen hos lunchen tar för att släppa att ha spelat kvar det tar vi alla på lunchen nu har vi skinkar. Hanten kommer upp här. Och här kommer Reisny ett skott som Jan Paul Bjarkar. Han sa att jag är nu skjut att han lände nog. Nej, det gör han kanske inte. Har vi allt för inte dömt. Fyra att Thomas Paul Lenter Arn han avlevererar här. David Edvardsen han släpper Atlanvägen till skott och Färöisne bollen i målet men så väljer jag att stäcka spelen och se här var tror jag med det kast till Kyndil. Och nu var jag vänande så sant att säga att vänande släppa vid ontan och en stöv att någon disti här domare att det skulle vara och vara mittpunkten till att vi såg allt av neck av tog att det är dömning domare och omstov runt som får avgörande tydning för utfall till även när distan någon. Inte länge sedan vi såg det i Västmanna och nu har vi ett dömning här i Havn. Så vem det kan hitta vara en distur här vid halta fokus av spelen om. Här alltså höjverskinkar som nu är då 8. Är vi någon gång stimma här i lötene har en av fjärs nu. Så det att öle ekvis lite ut här ta i räckve vi vartar in i stryken i här. Jag tar lite öl högt upp Jalta. Höjskinkar. Lojta efter räckva här till det. David han är gonna spela till. Tar standa väl i vägen H71. Daniel här släpper Atlanvägen till skott. Ända vi skjuter vid vänster hand. Det är kanske inte helt optimalt till honom. Och här kommer Josef Abrahamsen så till att ta bollen in i måltöjnen. Jag vet inte om det är flöjta fyra men det är nog inte helt tillvitt av rummet. Att han var stadigt innanför det. Så är det bankgrunn till Kyndil som får ett guldkors här. Jag vet inte om det är bara en lös kjaftaslit. Det kunde man så hänt. Det var spalt i knappar 19 minuter här i høllini av Hálsi. Støvan i løtene 98 til Gestinar ur Høyvik. Som hesa søgnas løtene her var rettelig velkørende. Kyndilsmenn var jo annars frammanfyrir vid 2 målen. Men det var 6-5. Og hesa søgnas løtene altså H71 som finner spillet å køyre bedre enn Kyndil. Spil til Jopater 19 minuter ferdig. Så vi så Hilmar Leon. Returen bant ut til Sigmund Nolsø som øker om løstene. Tja Høyverskinkon støvann ut 28. Och att det inte först för kvällt av det som såg att malvägen är Bjarka och så där returen som ändrar och det kommer ut stå linon. Här ser vi nämligen Jan Paula. Som skottet kan östen ta gå i ståndsna. Nu är det så Kyndilsmän som väljer att ta timeout till väl skillet till Høyverskinkar som Sujan tar tog och timeout för att låta Sujan ha vänt gångtene. Nu är det alltså framför 28. Det var spalt i 20 minuter, alltså 20 minuter efter till halvlegs. Och i sån här för Kyndil essentiella dysten och i torra ströje för att nå
en FM finalplåse tar här var ryckne mot Muren Kyndil tar av fjärde plåse vid 24 stion 8 sti att han för kalfringar som att tredje plåse har 25 sti så 2 sti upp till Västmeningar av öronplåse och så har vi skinkar som nummer 8 tar av 20 sti alltså bäst 5 sti från nummer 8 till nummer 4 i FTZ töltne och det är ohonaliga spännande att följa vi och i Manshondbóltur om det är det är ovantade urslit ja, från nästan varje dyster första som man säger så sent som i jar spalt och VUF och Norsten jaunlike här i höllini till så en dyster som hur är ölen och områder tror jag att dystern ändar 25 av domarasel någon men det visar sig att Norsten bäst skjuter 24 mål i dystern. Det 25 mål är alltså ett mål som kommer fyra domare selv nu. Så att han tar ändliga urslitet, det känner vi alltså inte än hur det här för att spela av. Men efter till händan dystern, vi har spalt i 20 minuter här i høllini av Hálsi. H71 28. Thomas Paule. För till då ska säga ett brottskast här. Det blir vara Hjalte som släpper att ordna till. Tar vi då i sin affär. Nu har han Jens Skip och gått och i browser. Hjalte skjuter just som avor och i högre söje, niast i malen. Det gör den ösnitt i förra brottskasten. Och han minkar alltså om munnen, så nu är det bara 8 mål i mitten Heseberg Line. Har 1,5 framför touch nutche. Hilmar Leon Jakobsen. Det kommer inte ordentligt till honom i det. Han lever om inte färskar så är han inte skott några mål här till. Nästa affär alltså kanonen inte ordentligt inställda. Hinvägen över Peter Krog var öle väl skjutande i början av dysten så fick han en utvisning. Han var ute i 2 minuter och så han har vi inte se halt så nek till hans skott. Så vet om han för att få fer att här efter. Här kommer han. Och här var det. Akkurat skott som Hese. Och jag står han parst i att höverskinkar nu är framför 11 minuter. Kyndil renner nu vid Barstal mitt 4. Så Hjalta av Barsnon och David av Hino Barsnon. Ja, det här gör han och nekfet här vid bulten någon Barstal. Det här tidsas domaren inte att halta. Tar halta hinvägen att Peter Thomsen har varit och Harlier och ska ut i 2 minuter. Så Hartur för Atlanvägen här och minkar månen för Kyndil 11. Vi att köra Peter Thomsen ut så att det är hans karri. Alltså jag vet inte om det är töln av blåsen och tjatar med ett lakvät som är blandet. Det är alltså hans Kari Hansen som är sitter utanför Peter Thomsen, han kommer här. Jonas Joros
Fer marscherande allan vägen ut av Ottar Soje här och hever hans aka vissar allan vägen för oss ner till brottskast. Han sa att han ska vara innanför och varst här. Tar tidigare sjön inte nökter vid domen men det vill så vara första som man säger. Och nu alltså Taurur Gottesen som kommer i Kyndilsmale. En fin målvärje som klarar för kommer in och steg öliga väl i Kyndilsmalen och här får han i utanför om till han eller till Peter Krok men i utanför så bräster hatta skottet i tvärsträge. Så här framvis bäst 8 mål av Mone, stövan 11 touch till H71 har spalt i 23 och en halv minut. David släpper han stäv i spalten. Peter, ja, det gör han ganska. Utanför släppa höjvinkar stäv i honom. Malvägen kommer ut så att det kommer vara 6 uteläggare i allöpnen. Här är 20 sekunder efter så är det höjvinkar efter fullman är. Här alltså i allöpet. Jonas mitt 4, Hilmar Leon av vinstra batche. Peter Krok av högra. Här Peter som kommer in av batchen. Nej, av vänstern. Och Jonas Djuros. Finns ut av Ottar Soje. Här ständer Jan Pauli här som han skall i Kyndilsmalen. Jag tar löjta efter hörti här inne men jag skiljer sig ordentligt att Hjalte ska halta att han är fri att spela på att han är så väl inpackad in i strykne. Här ändrar vi när så bulten Uras när har en och fjärs showdown upp någon. 5 minuter efter att spela och 4 halvlek står han 11 touch till höjvinkar. Så kan det gänga kött igen så skiva gott upp från hävd och spela till jag tar vi Hilmar Leon Jakobsen så till Peter Krok här. Kan han för allan vägen jag tar kannan men tvärsträgen tekur skottet. Rune Höjgaard som kommit in här och bast ner nummer 4. Spelar där av igen en fjärs Kyndil för kött in vägen. Sigmund Arnold så är kommit väl hem här. För slier bollen undan Josef Abrahamsen. För stäcka Kyndilsmannen och i att skåra och passjota lopp här. Ja, kvad nu. Nu gör där bunchen och Kyndil en utvisning. Taka samstundes en vui-öppnan målmöjliga från H71. Det är flänat där syndra till nere av vötlen så tjej. Daniel Torkar som var pura laser. Slapp inte att avsluta. Kyndilsmän alltså nöter att taka en spelare ut i 2 minuter. Och det blir Hjalte Mor Jakobsen som tekur räfsingarna här. Så Kyndil nu i minnelåta i 2 minuter. Hetta Jever Höjvink och en upplagda möjliga för att Ruymondan dömon. Det börjar här vid Peter Thomsen som lägger H71 av 8-12 touch. Och går 30 minuter efter att spela här av 4 halvlek. Ja, det var också Hjalte Mor Jakobsen. Han får ut ta där fingras utvisningarna med tar bunkern som fick utvisningarna så
tar mig inte ut, men jag menar att tar skulle bara vara i minnelåta. Det är hans namn som ständer åt halvna, men han är alltså kommit innan från att spela nu. Han så att jag färdig ut. Kan det vara att skifta efter ta i Kyndil ska det vara just över. Hörtor Jens Bjarkar och jag har 1,5 mål någon, men det kostar ett brottskast. Så Kyndil här möjliga för att minka om månen. Ari Easson Dam ska innatter att välja ha 1,5 mål. Och röjna att Bjarkar är brottskasten från Hjaltamor Jakobsen. Hjalti hever skåra och på Hinneberg undan farna brottskastene. Tar han skått ner i högre söj. Låt dem så tjocka han ger nu. Alltså för väl vänster söj. Här Ari Easson Dam. Ösne Bjarkar. Det kan få stor antydning till detta ger alltså Höjversinkon en möjlighet för att öka och få en 3-målslöst och det har vi alltså inte se för i Manshondbóltsdystur 2 minuter efter till halvleks. Och här kommer Höjversinkar framom 13-20. Tar vurst att se att Kosta Dorst, dessa här 2 minuterna som bankaren Kyndil fick brukt sig till. Då vill sätta gånger rättan vägen till Höjversinkon på nu. Alltså bäg till att ha skor på sina möjligheter. Peter Krog har finns kanonerna ställa in efter. Har skått några fraluk längdskott på mål. Och så är det sånt att brottskastet som är sånt Dam, Bjarkar och Janne. Hjalte bant i blocken till Kyndil. Och Jens Skibagöte för inte tämmer allt av bollen och tar ger alltså Kyndilsmannen ett inkast och samstundes ösne möjliga för att börja all upp i Anutjon. Tar då fullmannar efter nu ösne Kyndil. Barstal kommer in att spela mittfyra. Spelstyrande till Kyndil. Här till Hjalta. Tar av Pilka David Edvardsen på sjurspel någon. Daniel Torkar ligger och mansväger han. Nu släpper han så in efter till ett 20 meter kast här. 45 sekund efter till halvlek ska Kyndil klara minka om månen Arjen halvlek. Men så ska det nog vara nu. Armen är uppe till domaren och nöjstne. David Edvardsen, Jens Skibagöte och Bjarkar. Så Josef Abrahamsen efter Jens Skibagöte. Och till akkurat detta han kan göra. Han kan föra in och så kan han simpelt lucka av. Som då var inte ötra förskon men till det han gör. Han stannar simpelt en mål. Och nu har 1,5 skulle ta komma upp på 4 mål. 4 mål slash och Arjen halvlek. Ja men det här var det möjliga för nu. 20 sekund. Daniel Torkar. Och hatta passar som fotar vid Hálsi. Nej. Blocker som han måste lumpa med men han lumpar inte Jens Skibagöte i mål. Hade passar som fotar vid Hálsi till Höjversinkon. Tar fink och vänt gångtene som förra helt av förra halvlek Jack allt så är smart att minna Kyndils vägen. Tar fink och en hampliga stora lösla på ett omgående till. Tar var framför 2 målen och löta. Så tog som Larsen ett timeout som visste sig att här var akkurat till avskanna som han helst över attla. Och här så sett nog helt när förra halvlek här var Höjversinkar mäkna att uppbyggsar en 4 måls löslo. Så Line färd ut till halvleks i stövande 14-20 till H71 mot Kyndil. Vi får ösning att hålla halvlek och vi är klar efter vi 17 halvlek om en löte.
så klart att jag spelar upp efter här och det snurrar mellan Kyndil och H71. Hållagstøvan alltså 14-12 till H71. Och det var hon alltså ösna ta och i linje för till Hållag så det kunde vi stäfesta här var någon till Hendrons horn brölar i det. Malskyttan är för Hållag. Jag tar av Finche Lucas som skrasätter här till Peter Krok som i stora mån är storspelande till han som ständer för med en person av Malnon. Han har skårat höll 8 ferier i 4 Hållag, alltså 8 av de 14 Malnon som Høyvisingar har Finche. Det har Peter Krok skått. Så har Sigmund Nolsen skått 2, Sigmund Dahl 8, Peter Thomsen 8, Jonas Joros 8 og Daniel Torkar har Øysten skått 8 mål for H71. Tja Kyndil er det Høgne Klein Olsen og David Edvardsen som har skått 3 mål i parst, og så har vi Hjaltemor Jakobsen skått 2. Mener at de begge Øysten er på brottskast. Og så har vi Josef Abrahamsen og Hørtor Fanna Siktorsson har skått hver sutt. Så løs ligger landet, og kjøler hver vi bor etter nå. Det er ganske gulvet som skal torskas, ser det ut til. Det er Arnar Dømaren selv. Så skulle det annars være klart at det ikke spiller opp etter. Det blir veldig spennende å se hva Kyndil finner opp her. Altså, jeg ser her senest løtene og 4 Hållag så vi H71. Bäge spelar väl, skårar på egna målläggar och ösni att malvärjarna bäge Jens Skipagöd och Arne Easondam som skiftevis har varit har en 4 mål har varit för steg väl och Bjärka flöjre öliga tutningar Mitchell har flöjre tutningar Mitchell Bjärkingar tar börja i utanför vi att välja öliga offensivt av Peter Krog så säger Hjaltemor Jakobsen är helt uppe och närmaste mansvägaren. Det är helt inte för just två i Marin skott 8 mål och de allra flesta har varit på längdskott så. Och det var sitt oallmänliga väl kan jag så lägga säga att här Peter Krog i 4 Hållag och i Ötlund för dem. Thomas Paul kan släppa 8 så mot Rona här. Rona var alltså kort ut, Rona West Höjgård. Och i 2 minuter så nu åter Høyvisingar och i minnelota. Det har då varit en större pasta för Hållag och Øysne. Inte tog Kyndil och Øysne finns ju synar utvisningar men nu har vi inte talt helt upp men det menar att Høyvisingar är då framför Øysne att tog kontinent. Amaltalvene er der Øysne framför stående 14-12 til H71. Her Josef Abrahamsen kan minka om månen. Oj, han er oheppen her. Loppar han, så er det nok så härst lopp, har vi kallat det. Og så utlader ikke nok så vel at det skåter, men det er også i ståndkjene i stedet for å fære inn. H71 18 nu, tar der i minnelota, så takker der Malveien ut, og spiller vi 6 utløkere og i anloppsparsen her. Hilmar Leon mitt 4. Jonas og Batchenon. Så kommer Sigmund og Øysne vi av strykene her. Og Sigmund og Stotter etter her som vel varsja Kyndilsmånen, men Øysne velkommen etter her, Jonas Joros. Stjeler handanbalten fra Kyndilsmånen. Peter Thomsen in iver här, Hilmar Leon och Jonas. Så iver loppar där här till Peter Krok. För att han skott in i det Gerda. Det stank in till Høyvisin kunde stank ut till Kyndil och i lötene kunde vi stäfesta. Här ett fräckt skott. Peter Krok som snurrar han in och här Thomas Paul som efter Sverre kött efter för Kyndil. Stavan 15-11 till H71. Han spalt i 30 minuter här i 17 Hållag. Och Høyvisingar för kött av era fullmannar efter. Ja, tog renner ut här så nu är det
H71 lige efter fullmanna. I praxis her mest till bäst eller ja, bära att malvägen Jens och Skipagård kommer in efter. Man får stäva ju någon hans H71 här. Det är nog munnen i vektklassa tar vi snacka Peter Thomsen. Jonas Djurros att rösna det är först för kväll han ger sig skottfinten och dribblar så fram vi med så lägger han om björ av och släpper alla vägen in och skårar. Thomas Paul rönner en affär att svära kött efter hesa för ett nästa honom inte. H71 nu framför vid 5 mål 16-11 har spalt i 4 minuter här i 17 halvlek. En är sjående nekv tog efter men Kyndil skall ansa efter inte vara häkta av här nu. Det är väl alla stora antydning till att att minka om månen så läsa att har inte missat möte. Alltså jag också H71 maskinen hon kan smörjas väl och ta hon kör så kan hon trumla henne linjen ner. Inte tog ut här kan Kyndil sannliga ösnen spela väl men det ser 5 mål som är månad. Alltså det ska inte vara mer så kan det bli öliga möte mycket till Kyndil. Hjalte backa och center blev sagt av bunchen. Så han vill alltså geva Peter Krok och Lutsen de mer plats av bunchen. Han fälter ja, men vad ska man säga till det alltså Peter Krok är störst spelande i kväll. Skjuter han så skårar han. Det ser inte att också skott över tid i ståndsna men han vill skåta nekv mål i kväll. Detta var visst nog att hutchenda mål. Tja honom i kväll. Och stövar nu 16-11 till H71. Larsland har ju skingon i Roma vara så stor att spänningen kvarvar i distnon. Så för det här kunde vi kanske vana att Kyndil får skåra här men spårningen när de tar upp på bord då tar ja det här tar missnöjda målläggarna och så är det onökt vill jag ha tagna kast här. Men nu stegen blir det Peter Thomsen som ökar om H71 Larsland. Julian Johansen vill stäcka gången nu, vill ha timeout. Det är välskilligt. Vi har spalt i 6 minuter här i 17 halvlek och här till hever H71 trumla Kyndil ner i 17 halvlek. Halvlek som var 14-11. 14-11. Och nu är hon alltså 18-11. Så här ständer H71 av Ötlund i 17 halvlek och det är sånt till Julian Johansen Kyndil Svenjare vill stäcka nu till att här är då 40 minuter efter att spela och här schemal in att inhämta tja Kyndil. Så skulle det vara klart att det inte spelar upp efter. Det är allt avgörande för Kyndils lagarna nu att har inte missat mötet och att det är omätliga tungt att spela resten av dystnon. De tar inte liva i våning om att han kan lada sig göra här. Thomas Paule Røyner, men Jens och Skipagård och till hans skottene som kommer så tar vi så mycket pressa i eller truster. Kyndilslagarna tar ju skulle släppa till skott att skottene alltså kvaliteten väljer
Ikke så torrfører tja Jens og Kiba gått av Bjerka inne i malen. Det et størst vergearbeid som Sean det gjør honom gåar arbeidsomstøver i malen. 6 minutter farner her i 17. halvlek. 6 mål av Mone. Støvan 18-11 til H71. Så spurning om hetta ösnen för ända via Peter Krog skjuter utifrån och skårar. Han skjuter utifrån men hesa för alltså tar Gottesen vi en Bjärchink här. Och efter hesa för ett skott utifrån Kyndil som ändrar i blocken någon tar över Peter Thomsen Möllagan. Så är det 8 mål Amoni här. Høyreskingar hava vi hesar i Larslene, vi som spelar någon enterfunne goa steve som tar av Vorstockon fyr och i som kappingar Arnon. Här var väl någon allt det i här senastne har tappt 2 dyster mot STUF och Norstanon. Vunno mot Team Klaxvik men så det gick ytla. 2 dagar senaste dysten Chadamon och här i kväll här var det alltså jag tror för en här till så jag säger 8 måls Larslo och därför var det längst så igen jag Kyndil senast skjutnaga mål. Det längt med målen Kyndil. 8 mål av Mone nu. 19-11 spurningen är om Høyreskingar nu skulle komma upp på en 90 måls Larsle. Hilmar Leon Jakobsen här. Vi har någon dunderskott i Abatchnon. Här var inte så som jag längst skott från hans hand. Men ta hit det så komma så är det gå som hatta. Och det är verkligen stånka ut till Kyndil. Tar Röjna att svära efter kött. Och när de kvarjon avloppet. Kvarja för H71 över skåra. Men så Röjna då för kött nian och plaffa ett skott av stäm. Men det är bara skjoldan att det är färre mål till skottene. Och istället så har H71 nu möjlighet för att komma upp på en 20-måls Larsle och så vill jag säga att det är gått nog 20 minuter efter att spela men så var det oallmyntligt tungt tror Kyndilsmannen att få där efter. Men börjar nu 90 mål av Mone. Har spelat 90,5 minut till 17 halvlek just då 20-11 till H71. Sigmund in i striken i här. Iva är annars inte i att han ska för att skjuta självor av Batchnon men valde ju Steina spelande in till Sigmund av striken som loppar han upp om. Taura och i Malnon och i samma omfärre för Hertur Fannar Sigtorsson en utvisning av Kyndilslinon tar ju bara motbräckorna upp efter tyngre Kyndil. 20 mål nu av Mone. 20 minuter efter att dysten och detta var tungt till Kyndilsmannen. 21-11 till H71 och Kyndil alltså nu i minnelota ut för minuter. Edvardsen för ett 20 meter kast här. Så Armen kom upp till domaren. Ja, öjliga längt utifrån att David Edvardsen att det ska till här och helt enkelt troblagar tjejen som Kiba går det har närmast ett sort men det känns som de skotten som tar inte hit upp vid det var med han var sån truster ganska och i skottstövne och till att det här att arbetsomståndare cha Malberg och cha H71 blev alltså lättare att varje parten alltså rycker som mycket väl att trusta Kyndilsmänner till att avsluta utifrån och det är ganska skott som är under så mycket större trust att det var en stroblagar av Bjergat in i Malmö. Jonas Juros
ut i 2 minuter. Tar allt att han kanske behöver stäcka Tore och att få färdre bollen här. Det är sånt att tillvita att de kan ställa sig fyra eller chilla bollen sin borster så jag säger att villagar kunde få tog att komma hem och på plats. Så Rainer Kyndil efter vi en timeout men hesa för att så tjata långt nu av Hondbóltur och chatta om att till Julian Johansen lägger timeout kost och men kommer lukka som tar komma inte så hoa går över till timeout men nu har så finns ju samlat shopparna här ivre. Här är alltså touch och mål Amone mellan H71 och Kyndil i lötene 21-11. Vi har spalt i 41 minuter och 30 sekund. Så här är framvägs en god löta efter att spela men månaden är alltså så mycket större nu och till länge så han Kyndil lever skåten gammal att det är inte att få eja av kvosset har kunnat komma tror jag efter Kyndil. Ser det så ut. Så för att vara klart att ta spel upp efter här. Berlin har en lökare utvustan. Hörtor Fanna Skiktarsson har utvisning till Kyndil. Han släpper in efter om 2 sekunder. Och så har en av fjärde där Jonas Djurros som för luttlare löt så igen var kort ut. Så han släpper sitt utanför och tar mesta av 2 minuterna tror jag. David Edvardsen här. Alversen ligger ytla ut till jag vet inte hans Arche som var färdig ut av vanchen här. Skorar har en av fjärs nu så hade alltså dubbelt så mycket mål som Kyndil. Jon här bjöar jag. Han skar Hansen. Kanske man kommer hänga i blåsen här i David Edvardsen att det bara sa att det mer ekvisligt ut än det ganska överlägga någon väg. Så kommer det kast till Høyvisingar här. Så det är alltså i minlåta och i en 40 sekund att säga att ha en av fjärs Jonas Djurros är utanför vid utvisning. Hilmar Leon kommer öjliga högt upp här och placerar oss väl att ha skott i vänster sida av målen. Och nu alltså 22-11 till Høyvisingar. Han sa inte Dahl Kristiansen skjuter första Kyndilsmål och länka tog här minkar om munnen så nu står han 22-12. Hansen och ett fräckt underhållsskott här som blir tagit 23 målet till Høyvisingar står nu 23-12. Thomas Paule släpper han alla vind till skott. Det gör han av 8 resuer här. Minkar om munnen. Så nu är det touch och mål av munnen. Likefair ner och fattlarna synder här. Sådana slötna. Så till att det är ner
Men den H71 Lorsland så mycket stor och samförande att det ringt att få eja näkan som helst spänning och i sin dysten i lötna. Nu är det kanske bara en spurning om att få ett här senaste kvarter att gänka. Om inte akkurat helt vilt händer som ger Kyndilsmannen möjlighet för att komma att roja att vi sin dysten här. Hjaltemar Jakobsen, jo det är att nu stånk ut till Kyndil. Det är åtäljande skål till Taimon som är färna stänkenar i det. Gånger simpelt än inte tar av. Och nu alltså har en som är uppe om timeout här. Knapper 14 minuter efter att spela av Hesundisnon. Stövan är 23 till H71 mot Kyndil, alltså 20 mål av måned till ringt att få eja av. Jag har kvarst spänningar, ettla näkarsjus stora möjligheter till Kyndil för att komma att roja efter. Jag vet inte vad tar för att göra nu. Man finner på akkurat helt vilt om tar skulle få näka stig. Och alltså i samma omfärg var det möjligheter för att komma i FN-finalen. Tar så att säga urskilter om tar täpa här. Man ska se inte nu ska det inte göra allt och kloka och på att så stödfröliga möjliga här. Men Kyndil är ju av 4 plats vid 24 stion så 8 stig upp till kvalföringar tar av 25 stig att 3 plats och öronplats är Västmeningar, VUF vid 22 stion och så har en 04 alltså nummer 8 vid 29 stion. Ötlinje har spalt 20 dyster. 5 stig från nummer 8 till nummer 4. Framvis är det hampliga nästa stig efter att spela om. Arden FN-finalen. Hinvägen skulle då höjverskinkar och täsar det ut till att agera. Vinna hända dysten. Ja men så Stäfesta tar alltså Östern Syna 8 stöve och tar vi alltså upp att det tror player få efter i striden om FN-final och plåsene. Som blockar en skott från Peter Krok här. Tretton minuter efter att spela. Touch mål av Moni här. 23-13. En affär stånk ut till Kyndilsmannen till nästan synd ut där man så som tar skjuta och stänker när täcka från där. Det är ganska under 5-6 ganska tjej mål som där annars hade finch hade skott ni inte färre stånk ut men istället för stånk in. Man så ändå kunde det bara sitta innanför målramarna i behöver och så att det ganska blir omsatt till mål. Kyndil alltså 13 mål. Och på knappar 48 minuter och snär dysten till öjliga lågt. Det är bara till att ha en av Sverige hur stäger väl. Malvärjarna har varit stäger väl och så har de ösning upp till skotten som har rakt stänkerna. Jonas, efter vi
Skådfintene misser så bulten i stegen och Sjödal upp hänvägen David Edvardsen och så efter nöjes till att se att stång ut från Kyndils månnom. Ettlever minuter efter att spela här. Tutsch mål framme i Samone. Har 1-0 23 Kyndil 13. Hilmar Leon Jakobsen styr upp här och plackar han i kassan. 11 mål att Ramoni här. 24-13 till H71. Så rönnar Kindsmen att det är gjort och Östnefjörna löt så igen. Att förlägga malvägen ut och spela så vi tjej utelökar om i allöppnån. Här har alltså 2 spelare in i strykne och fotla backchet och ösne. Thomas Paule, Hannes Arsson Johansen. Vi har fått någon skott utifrån. Det är bara att Mona så lite. Här är en touchmål upp till Höverskinkar och knapper 20 minuter eller 9,5 minuter efter att spela. Men ett fint skott utifrån här till Thomas Paule. Står nu 4-24. Så att det är Peter Krog in vägen. Det är nog hört som vi finner ett slä och jag vet inte i boken här. Vi tog bättre komna fötter efter. Så klart att jag spelar upp att det var Kerstin Röschinger ute vid banken här. Det är inte chans om att lite time-out här, men det är så att det kommer på plats efter. Nu släpper Peter Krog nog ut. Han får ganska fri för i kväll och istället kommer Niklas Hansson in av backen här till Höverskinkon och en yngre lökare som nu får målagan. Rune som skjuter i Kyndilsmuren här. Hilmar Leon Jakobsen och en fin bjärking här till Jan Paula. Fotren var en röttonsdag här. Så var det efter det här 6-6 allopspelet till Kyndil vid Frasucha. Det är 8 minuter efter att spela. H71 framför vid 11 målen 25-14. Alltså, jag ja, för att bara spela köra. Och gör det, det gott, ja. Plås chat här Thomas Paule. Ja, han tar rösten i avmålagan och minkar efter om månen i touchmål så nu är 25-15. 6 minuter efter att spela här och låt dem bara se det som det är till 6 minuter som bara skulle gänka till att här är lite liv om att H71 vinner Manshondbóltsdystur och likefärden hon är så gott som Horven. Är inte den öjliga intensiteten och i spelen här. Ja, så plats till hans aka. Are Dam i mål någon bjärkar.
han har kört fräckt omtronskåt här till Rona, men det var Bjärka i målen här till Paula. Södlar bollen borster här. 25-15, 5,5 minuter efter att spela och just ner till någon som har 1,74 för att vinna. Fraluk Bjerging här till Jan Paula. Och så en minnegå avlevering. Entar i fauningen från Leive Morstensen. Och så skulle Høyvikingar åter samlas och genom timeout här. Är det 5 minuter efter att spela och står alltså 25-15 till H71. Och i høllini och Hálsi här som vi såg här och nekv folk savnar till dyst i kväll. Och det känner alla Høyvikingar, men nekv av dem som är det halda vi H71. Det har vi hårst bäge till höger och vänster sida Høyvikingar. Det kändes inte minne omkyndelsfalskene till en god låta så igen att Høyvikingar börjar att dreja fra i mån till Malmon här i dyst någon. Men rättliga nekver anskvar. Och det får 5 minuter att säga av Hondbóltur här och i hässon dysten. Spårningen är så om det här H71 som för att öka ettla om Kyndil mäknar att pinta om urslit i här senaste lötena. För att jag spelar upp efter nu. Leive Morstensen skulle jag kunde han finna ett fitt lite mål här och stämmer det Sigmund Nolse som nog för att för ganska känns så svårnen av Hansson men att det var nog så upplagt och målet som han missnötte här. En groj misskilling här tror Kyndilsmannen som gav honom målet. Gav 4 minuter efter att spela här. Niklas Hansson som runt i att färra i köknen här. Sigmundur som rönner loppa här. Jan Paule fänkar bollen, men jag hälter till det är nog Torvald Abrahamsen som är väl innanför tajan Varti här. Tager vår Høyvikingon ett brottskast. Trøndur Arke för att ta det nu. Här för Bønt i mål. Trøndur Arke här till 26-15. Så är det 30 minuter efter att spela. Avlevering här Thomas Pauli hycker väck och attlar han ut till hans aka. Fast som blir en stäck av Ravenon Torvald Nøy Amtor och Transiversen. Och så har vi igång till Kyndil. Jast vid någon skott som så kan Arne är sånt hamja han rönar släppa måltalvarna här men Jan Pauli kommer på plats i mål 2 minuter efter 26-15 till H71.
Torvald Abrahamsen minkar månen för Kyndil här till touchmål 26-16. Och nu närskast vid senaste minuten i henson testen. Några spela fixt ut av vunchen, men Kyndilsmän får en senaste möjlighet för att minka eller pinta upp på urslite kan man nästan säga. Halvor minuter efter att spela här och Kyndil alltså i avloppet. Ja, just det. Hon har överskyngar här färras det. Antor till ett skönt arke som ger enda av Kyndil och är sån testen hon här att det var ganska Josh för gå och låta så igen, men tojen ränner undan här testen lever Taverder en risa stor seger till H71 tar vinna alltså 26-16 här emot Kyndil. Genom det här tar verkligen få upprörelsen kan man säga. Höjskingar som alltså senaste omförande har varit för osäkra tvärfärder tar tappt och fist mot Norrstanon eller fist mot STUF i 2 mål och så vi ögonen mot Norrstanon tar på det nivå annars spalt i Höjviksvallen det är alltså hemmavättliga tar sätt och stil till Höjskingar och det här var alltså utevättlig här i høllini Hálsi manifestera sina stöv som 8 li och i FTZ kommer nu på 31 sti vi har här trivaliga sektionen 11 mål ända är vi. Och så har vi atlaner och vänner om att få samröver vi på 4 tejpa linjen här. Spurningen om vi kunde få på 4 linjen igen till lockare att se sina huxan om urslit i här. Vi får Andreas F. Hansen om man har löte, men först får vi nog vänjaren till Höjviksvallen. Han är av en igen här. Sonne Larsen, han kommer här. Så får han i mint här, så kører vi då. Skal jeg kigge på dig? Ja, men du må gerne kigge på mig, men træd bare lidt længere op, Sonne, så er vi næsten i øjenhøjde. Ja, det er sgu for tæt på, ikke? Ja, det bliver lige... Altså, jeg destinerer ikke meget, men jeg tænker mere på dem, der skal kigge på det. De skal ikke se dig så tæt på, eller hvad? Ja, det gør ikke noget. Det er mere for deres skyld. Man kan jo ikke se. Jeg tror, de er meget glade, dem der sidder og ser med nu her. I hvert fald dem, der holder med H71. Hvad siger du, det bliver en kæmpe stor sejr her? Drengene gjorde det pishamrende godt, undskyld udtrykket. De gjorde det rigtig, rigtig flot. De får virkelig dækket godt op, drengene, og leverer en rigtig god indsats, og det er jo det, der gør forskellen i dag, synes jeg. I forsvarsdelen, jeg tænker, altså vi ser rigtig mange skud på stolpe fra Kyndil. Vi ser også nogle flotte målmandspræstationer inden fra jeres keeper, men så ser vi da også noget forsvarsarbejde, der gør det nemt for keeperne. Ja, det må man sige. Det er det, jeg synes, at det er forskellen i dag. Det er det gode forsvar. Det synes jeg var outstanding. Noget af det bedste, vi har lavet den seneste periode, så der skal vi lige være lidt skarpere. De får stadigvæk en 3-4 returbold ude på vores venstre side, og dem skal vi lige hjem og have rettet lidt til på, hvem der gør hvad. I har jo ellers, som vi var inde på lidt tidligere, I har jo ellers sådan været lidt sådan flade her på det seneste, spillet 2 nederlag mod Neisner og STF.
Hvad det, der gør, I for at rejse jer i dag? Drengene er vildt seje. De leverer bare en mental rigtig stærk indsats i dag. Og det gør den helt store forskel, synes jeg, for de foregående kampe. Og så skal man ikke tage fejl af, at vi har manglet de 2 sidste kampe. Har vi manglet i hvert fald 3 i form af Bøje og Helgi og Hans Skøj med i dag. Og han var da bestemt medvirkende til, at det gik så fint, som det gjorde i forsvaret. Man må kalde det en manifestation af jeres plads på førstepladsen, eller hvad? Det ved jeg nu ikke rigtigt. Jeg synes, man skal huske på, at turneringen er ikke helt slut endnu, så der kan ske en hel masse stadigvæk. Du er ikke klar til FM-finaler endnu? Jeg tror, man skal starte med at vinde den næste kamp, og så tror jeg, man kan snakke om det. Så det er vist sådan, det er. Du ikke, jeg skal ikke engang prøve at få dig til at snakke om finaler endnu. Nej, det vil være forkert, for der er vi ikke. Vi skal lige lægge nogle ting på, og vi skal lægge ting på i vores forsvar. Og så skal vi lige være en tand skarpere i vores kontraspil. Der får vi lige brændt et par stykker til at starte med. Og det skal vi lige rette lidt op på, for at være helt skarp. Det skal vi altså. Hvordan er det med dem, der sidder udenfor nu, altså Bøje og Helge? Hvornår kan vi forvente at se dem igen? Ja, forhåbentlig snarest muligt, men ingen tvivl om, vi har fået en, der har ramt os lidt. Det er Helge, han er ude i hvert fald 1,5 måneds tid, inden han kan træne op igen. Så det er rigtig surt, og det er sgu ærgerligt for han, om nogen ved det, så sindssygt meget. Og hvis man skal se en lille smule positivt, så er det selvfølgelig, at han for landsholdsarbejdet kommer med i den periode, hvor han også rigtig har store drømme og forventninger. Så jeg sender virkelig mine tanker lidt i dag til Helge, for det er sgu surt. Og Bøje? Bøje forhåbentlig i næste uge, glemte lige at svare på, ja. Det er godt. Vi glæder os til at se jer igen. Tak skal du have, og tillykke med sejren, Sonny. Tak skal du have. Tak lige med. Så er der Andreas F. Hansen, som vi kunne få i rum her. Kyndils venjare. Og Andreas vil lukke 8-3-9 her, så løser vi til morgen i egna hatt, kan man si. De står med Andreas. Ikke akkurat nå, det som vi husker at spørre at altså, 8 å tape, men til å være jo halvveis da. Hva er det som hender deg? Vi har for luttla breit der. Vi får ikke ordentlig skifte ut, og i halde møyen, man ser vel det at spillerne er sindig slitten ut satt nålegge. Og her er ikke nekker jeg vet det, altså høybersengar her var øl og går breit, og tar bänka jag nu alltså i sådana där. Det var öle tror jag nog komma till chanser som vi fick och skor vi inte på så det var trubbel. Ja, men det är akkurat till annars väl från landet, alltså till komma från omta i förra helt av förra hållet och gång han blev väl så ta ett timeout som kanske justera några ting. Ta ut öle tungt jag tycker och ta att det inte skor på målarna, alltså är det att målaren stannar väl eller är det stänkerna eller vad är det som får att det kunna få fler mål till få några hem mot ändan men till lunch och 11 mål. Så för like vi hade kvar det stående hålla som 14 touch alltid. Och vi bränner broadcast, vi bränner några stora chanser i ändan av förhållandet här som där skårar. Munden i förhållandet är inte för mål. Det borde kanske säga jämnt. Det är nog vid det rätta. Men så i sådana lägen då har vi extremt trubbel vid att skåra. Vi kommer fram till några chanser men det är ölen extremt gott. Men som man ser overall på distance så var det höjringar väl bättre än vi då. Så det var ju så rysligt resan. Och så hvis vi huxar i så större perspektiv, detta var en dyster, men detta var en tydning av Manshondbóltsdystur dyster, jag tycker. Vånar om FM-finalplåsning, alltså matematiskt blir det rör till långt. Det gör det kanske, men... det är inte för att som jag vet. Alltså kvar dyster jag kan lugga så en den längre stretchen som vi hörde att man ser på alla. Kvar dyster blir en finalchock. Alltså vi det är inte bra att ha nägan dyst. Jag hade helt den satte dystren och nu tappade vi så äntligen och Halt vi ordentligt hugt i finallossen og vi har sagt at vi tager en til send og rønner til akkurat bedste og det har vi ikke gjort lykke til lykke voldt og vi gjør ikke akkurat bedste kveld men vi har bare spretten i kveld altså. Men framme i altså kvar for at du nu har spillet for FN-finalplassen tidsjast det være oppåt langt borste nå enn til våre varne. Det samme, vi har en dyst nå etter mye kveld og han skulle vi vinne. Spiller etter sondagen her hjemme ved Later og Rönna innan han desten så får vi det switcha ta och vi för att Västmanland spelar så stomfär om det är ett annat sig eller fjärde eller femte plats. Men vi får ju för att spela eller vi får ju för att vinna det desten som det är helt klart. Ja, det gör man väl sagt han så jag också lukar väl att nu mot ändan av kappingen så börjar man väl också fylla också väl vi i kosta gång till hinnorna så får hindes nu inte.
Jag har så inte gjort det själv, alltså nej, det har vi inte, nej. Så att vi har egentligen, vi har några avskar kvar hinner göra, alltså det som vi själva gör till vändning och det är det som vi kunde styra. Och att KFF och hinner göra det här första snacket vet du. Du måste bara hitta det också själv. Det kan avska tycka kan man så säga. Jo. Men det är jag får inte snacket vet du så och spelarna får helt snacket vet du. Vi måste röna vinna och lister så är som man säger ända placeringen här efter. Ja, men vänande få det drastikon om man har hittat här i just i 20 att kunde Andreas gå ett nu tog ju tack för pratet här. Tack för det. Det är alltså Andreas F. Hansen, vänjare, Sean Vånbroden, vänjare, Kyndil, som alltså tappade här i kväll. 2016 ända i vi att bliva. Höjverskinkar alltså har slagit sina 8 stöv och fasta. Vinna dessen i kväll och kommer nu på 31 stig med en Kyndil av 4 plats framvis över 24 stig. Nästa dystur tror Kyndil emot Team Klaksvik Mikko kvällte och höstkvällte tar vi kär H71 nästan här i høllini av Hálsi. Vi får att tacka för åkon här ur høllini, alltså en dystur mellan Kyndil och H71 som H71 vann 2016. Olav Walles fotografer och Maria Siskosson Nesa vi tackar för i kväll.